Expressen TV sänder live med anledning av att en man knuten till idrottsrörelsen har nu anhållits misstänkt för kränkande fotografering och barnpornografibrott. Det är enligt ett pressmeddelande från Åklagarmyndigheten som vi nåddes av för en stund sedan. Händelserna ska ha ägt rum på olika platser i Stockholms norra förorter. Det ska handla om Sollentuna och Lidingö. Välkommen Peter Mattsson. Vad vet du om det som har hänt? Vi vet att det upptäcktes en kamera i ett gemensamt dusch- och omklädningsutrymme. Precis som du beskriver så finns det en boendeform då, som innebär att man delar på sådana utrymmen. Och där som sagt så fann man den här kameran. Kan du berätta när man hittade kameran? Det gjorde man i fredags. Och vad hände efter man hade hittat kameran? Ja, den upptäcktes ju av en idrottsaktiv som då var boende på Bosön. Och den tog som hand av ledare i den gruppen och överlämnades till personal på Bosön. Och det bestämdes omedelbart då att man skulle upprätta en polisanmälan över det här. En idrottsaktiv säger det handlar om ett barn eller en ungdom då? Det vill jag inte gå in på. Utan en aktiv helt enkelt som var där i idrottssammanhang. Det handlar ju om en man då som anhålls misstänkt för kränkande fotografering och barnpornografibrott. Ett allvarligt brott, det är känsligt. Jag vet att du inte kan berätta vilken idrott det handlar om. Men vad kan du säga om mannen som misstänks? Ja, jag kan inte säga egentligen någonting om mannen, men det är ju helt riktigt som du säger att det är ett synnerligen allvarlig händelse. Och vi valde ju som sagt, eller man valde på direkten på Bosön att också hantera den på det sättet. Och därför så är polisen inkopplad och nu sker det ju en utredning som jag inte på något sätt kan kommentera. Utan det här är ju polisen som då får hantera.